minuter musik non-stop. Riks-FM, 45 minuter musik non-stop. Riks-FM, 45 minuter musik non-stop. Riks-FM, mitt i 45 minuter musik non-stop. Riks-FM, mitt i 45 minuter musik non-stop. Riks-FM, mitt i 45 minuter musik non-stop. Non-stop. God morgon, Roger, Laila och Riksmorgon. Du hör oss på FM och alltid i I Like Radio-appen. Vädret presenteras av Fantasy Garden på Vällingeblomman och Städpoolen. Kontorsstädning, fönsterputs och storstädning. Jobbar du hemifrån? Lyssna enkelt på Riks-FM via riksfm.se, i appen eller be din smarta högtalare spela Riks-FM. Riksmorgonso presenteras av Agria djurförsäkring. Det här är Riks-FM med Sveriges största morgonshow, Roger, Laila och Riksmorgonso. Och musiken som gör dig på gott humör, Kygo, Avicii och Sandro Cavazza. Victor Lexell. Jag kan inte vara i samma rum som dig utan att jag tappar handen. Och veckans hitvarning, Ava Max, Who's Laughing Now. Know that I'm stronger, don't you see me in all that. Det här är Riksa 5, bäst musik just nu. Vi håller dig på gott humör. The Weeknd. Mitt antal. Och veckans hitvarning, Ava Max, Who's Laughing Now. Know that I'm stronger, don't you see me in all that. Det här är ny musik på Rix FM just nu. Victor Krone. Presenteras av Bredband 2, internet hemma och på jobbet, och via Nord, julinställning, AC-service och bilverkstad.